kolla på ishockey. I Nacka och så har vi hittat två spelare här. Och vilka är det? Daniel Tomasson, nummer 11. Och Filip Lekbrant, nummer 49. Grabbar, det går ju som tåget här nu. Och du som en gammal rutinerad räv kan förklara varför. Jag tycker att vi har hittat en bra mix på gamla och unga spelare. Där ambitionen hos alla är på topp och alla kör till 100. Och det skapar ju bra förutsättningar för alla. Men du är alltså en ung kille. Hur gammal är du? Jag är 21 år. Ja. Och hur gammal är du? 30 år. Ni ser precis lika gamla ut. Ja, det är lite magiskt med hockeyverksamheten. Ja, man åldras inte. Nej. Men den här killen som står bredvid dig här nu då, han har ju massa rekord och det i klubben. Vad säger du om honom här nu? Nej, men Tudy alltså, som vi kallar honom. Ja, Tudy. Nej, men Tudy, han är alltid liksom på topp. Man vet lite vad man får ut av honom. Han och sin line med Fornes där, och det har varit lite lelle, och de har sprutat in poäng. Och han, men jag tycker Tudy, det är hans styrka är väl kanske... Att han är så arg eller? Nej, inte arg, men hans fart på isen och typ hittar de öppna ytorna. Och det är därför man alltid får några kassar från just den linen med Tudy i spetsen. Det är kul att höra lite beröm någon gång. Absolut. Det får man ju inte så ofta, så det är alltid roligt. På pojken bredvid dig då, vad är det för märkvärdigt med honom? Varför har vi tagit ut honom, tycker du? Ja, nej, men jag tycker Läcke är en person som är bra över hela banan. Både anfallsmässigt och försvarsmässigt. Sen så har han ju faktiskt visat bra ledarskap också. Och det är därför han har ett A på bröst. Han är ass alltså. Ja, precis. Ja. Exakt. Det är stort. Ja, jättestort. Så ung alltså. Ja, lillkille. Ja. Men hur ska ni hålla ihop bitarna här nu då, för så att ni får vara med om ett kval längre fram? Nej, men vi ska väl fortsätta spela som ett lag som vi har gjort. Alltså fortsätta på samma bana liksom. Och ja, nej men precis. Nej, men det gäller ju liksom att alla är väl förberedda när det är väl i match. Ja. Sen att man har kanske lite sämre och lite bättre dagar, så är det ju alltid. Men det gäller liksom alltid att ge sitt yttersta liksom. Men hur... Hur mycket hinner ni med och träna nu? Det är ju matcher titt som tätt nu va? Mm. Men hur många dagar i veckan blir det hockey för er nu? Ja, för min del så blir det väl hockey nästan varje dag. Det är väl någon form av träning för att försöka hänga på ungtupparna ute på isen liksom. Men det är väl 4 träningar och 2 matcher. Så har vi en ledig dag i veckan. Mm. Det är så? Ja, precis. Sen så är det ju varierat. Det är ju fys innan träningen också. Som är anpassat utifrån hur spelschemat ser ut. Och första matchen på nyåret, det blir på tisdag för er. Vilket datum är det nu då? Det, det var en svår fråga. 11 tror jag. Ja. Ja, mot Åkers borta. Ja. Och hur har de matcherna varit hittills då? Jag tycker de är svårspelade. Det är ett bra lag. De har mycket skills i det laget. Och alla år jag har mött dem så har de varit väldigt svårspelade. Jag tycker de är bra på deras hemmaplan. De är tuffa att möta borta. Så det gäller att förra matchen där borta så var vi inte beredda från start. Utan vi startade i andra perioden. Mm. Och därefter var vi bra. Men det gäller att här nu på tisdag och nästa vecka så vi startar från första period. Från ensläpp. Ja, okej. Okay. Men då tar vi det som ett löfte då. Ja, absolut. Får vi hoppas på en bra match. Ja. Oh ja. Mm. Lycka till grabbar. Tack så mycket. Hej. Hej.
Göta, Stora Mossen, så hittar vi två boys. En äldre herre och en ung pojk. Vilka är det? Pontus heter jag, gubben nu för tiden. Palmborg, va? Yes, Palmborg. Ja. Jonathan Bengtsberg. Bengtsberg, ja just det. Hon är lovande. Ja. Grabbar, vad säger ni så här långt? Ni har ju en bra trupp och gjort bra resultat. Men sista fighten, vad hände då? Nej, men alltså, du såg ju träningen idag. Det var lite samma nivå där. Så vi måste upp några steg. Har gjort det bra överlag, men några bottennapp. Så det är bara att resa sig igen. Ja. Vad är det ni måste förbättra, tycker du då? Jag tycker vi måste hålla fokus hela matcherna. Och hålla oss till våra spelidé. Det är det. Håller vi den, då är det svårt för alla andra lag. Liksom. Hur tycker ni att standarden är här? Är det någon skillnad på lagen eller är det ganska jämnt? Jo, men jag tycker alla hänger på bra. Alla förtjänar att vara i serien. Så nej, det är långt säsong. Nacka är ju, och jag har ett jävla flyt just nu. Vad säger ni om dem? Är det något som kommer att hålla i eller ska ni plocka dem? Så jag tycker de har väldigt mycket unga spelare, så de har ju bra potential i framtiden också. Ja. De är ju ett lag som är jävligt duktiga, så att de är ju svåra att ta liksom. Ja. Okej, vad har ni nästa match nu då? Sollentuna borta. Borta, och det är imorgon? Så imorgon, sen har vi Sudret på söndag, så det är två tuffa fighter. Just det, just det. Yes. Sudret, jag undrar om inte jag ska komma hit och titta, för vi har inte sett dem hittills. Vad säger ni om dem så här långt då? Ni har inte mött dem eller? Nej, vi har inte mött dem. Nej. Men de verkar ju vara riktigt fina att kolla på. De har ju Thomasson som spelade i vårt lag förra året. Ja, han är riktigt vass back. Och sen keepern där håller väl hög nivå av ja. Ja, ja, men då kan vi bara önska lycka till och så syns vi snart igen. Tack så mycket. Ha det bra. Ja, Jörgen Hägg, coach i Göta. Vi sitter här inne i din verkstad och vad är det du klurar på? Hur ska ni ta er upp till första platsen? Vi måste nog spela mer konsekvent hockey liksom, efter de riktlinjerna som vi tränar. Det är nog det viktigaste. Vi kan skylla på att vi har haft mycket skador och vi kan skylla på massa saker, men vi har fortfarande inte varit konsekventa liksom, så att vi måste spela mer konsekvent hockey. Och högre lägsta nivå, som man brukar säga. Mycket floskler, men så är det tyvärr. Ja, nej, vi måste köra floskler, annars så känner man inte igen en coachintervju. men är det något speciellt i ert spel som du vill förbättra? Ja, alltså passningar och mottagningar är ju uppenbara liksom. Som sitter de, så då fungerar spelet mycket, mycket bättre. Och sen är det ju, vi måste bara bli rakare och få pucken till mål på ett snabbare sätt liksom, efter det, att vi har gått över rödlinjen egentligen, om man ska förklara kort. Ja, har du ett lag med fart tycker du? Men alla är påslagna, så har vi ett lag med fart. Mm. Och det är väl också en sak som måste bli mer konsekvent liksom, i spelet. Mm. Vi måste ha farten hela tiden. Full fart framåt. Men du, har vi några killar som du bygger det här laget runt? Nej, egentligen inte. Vi har rätt många som vi bygger kring liksom. Ja. Jag tycker vi har ganska jämnt lag liksom. Mm. Sen Linus har ju varit fantastiskt bra i mål, Gidbark. Sen Felix Johansson är ju väldigt bra målskytt. Vi har backar som gör det fantastiskt bra. Vi har Palmborg som kapten som har gjort det bra. Men vi har många liksom, som kunde nämna en massa namn. Mm. Men hur slutar det här då, tycker du? Imorgon eller hela serien? Ja. Jag tänkte faktiskt komma hit på söndag och se hur ni agerar mot det här laget från Gotland. Det blir spännande att se. Jag vet inte, de har ju en bra målvakt, säger de. Ja. Hur ni kommer att hantera det? Vad tror du om en sån fight? Vi har ju match imorgon först, så får vi ju tänka på den matchen sen, men det är, spelar vi som vi ska liksom, så de matcherna där vi liksom har fått till det och spelar enligt vår plan, då brukar det gå bra liksom. Och så fort vi inte liksom har farten eller aggressiviteten eller liksom passningar och sånt där, då har vi haft för låg lägsta nivå återigen. Som mot Lidingö kanske?
Det var väl inte den bästa matchen, men det, de gör det bra också, ja. Liksom Lidingö tycker jag. Så att det, ja, men de är också här för att... Absolut. De har ju liksom det är inget... gjort ja, absolut. Rätta. Men vi gör ingen bra prestation liksom, ja. Så att vi är inte nöjda. Sen gör de det jättebra tycker jag. Kul att se en serie som inte, där man inte kan säga hur det ska gå på förhand i alla fall. Mm. Ja. Nej, men lycka till då Jörgen, och sen så får vi se hur det här slutar. Absolut. Tack så mycket. Hej då.